Ja, det kom tre män. Två män sprang in i butiken med vapen, pistoler av något slag. Föraren står utanför, motar bort folk runt omkring. De två brottslingarna inifrån butiken kommer utspringandes, skjuter två personer på vägen härifrån. Men du hade kontakt med polisen redan från början? Ja, jag hade ringt upp 112 redan när de kom körandes på Storgatan, rätt så hög hastighet. När de tvärnitade så ringde jag direkt. Bara kontakt med dem under hela tiden tills brottslingarna körde härifrån. Han du aldrig blev rädd? Jo, man blev väl mest rädd när kille framför en faller ner och blir skjuten i magen. Så då blev man lite rädd, men viktigast var väl att få kontakt med polisen och säga vad man har sett.